Euribor-ränta och prime-ränta är två rörliga räntor du kan välja mellan när du funderar på att ta ett lån. Prime-räntan är bankers egen ränta. I praktiken så kan prime-räntan vara lägre än Euribor-räntan eller så kan prime-räntan vara högre än Euribor, beroende på hur bra det går för banken. Banken kan också försöka locka kunder med en förmånlig prime-ränta. Nordea erbjuder en prime-ränta på 1,4%. Aktias prime-ränta ligger för tillfället på 1,25%, alltså lägre än Nordeas prime-ränta. Men jämför vi med Euribor under ett år så ligger Aktia helt klart över Euribor-räntorna som alltså är under 1%. Och ser vi på en längre tidsperiod, 5 år, så ser vi att Aktias prime-ränta fortsättningsvis ligger över Euribor-räntorna för det mesta. Endast under ett år låg 12 månaders Euribor över Aktias prime-ränta. Så prime-räntan är stabilare, men den är oftast högre än Euribor. Om du väljer en prime-ränta så ska du ändå komma ihåg styrräntan, för den kommer att plussas till prime-räntan. Och bankens egna avgifter tillkommer också ränteprocenten. Så prime-räntan är alltså inte den slutgiltiga räntan, utan den slutgiltiga räntan, den effektiva årsräntan, inkluderar styrränta och andra avgifter.